Vänster 4 plus 80. Höger 6 över krön 40. Vänster 5 minus. Till höger 6 100. Vänster 5 180. Höger 3 minus. I vänster 6 över litet krön. Till höger 6 60. Höger 6 över krön till öppen vänster 1 före lada. 80. Höger 2 plus öppnar över krön och nyper 4 i krön. 60. Vänster 4 plus 40. Kort vänster 1 i vägskäl. 40 kort vänster 1 i vägskäl. Varning, hinder inne. 50. Krön 80, vänster 3 minus 150. Höger 4, nyp något över krön 100. Litet krön, höger 6 250. Varning, krön omgående, höger 3 minus till vänster 3. 120 till vänster 3, 120. Vänster 4, 500. Litet krön, 300. Vänster 5, höger 6, förbi hus. Varning 50, halt, break. Innan gårdsplan, vänster 1 i vägskäl. Mellan hinder. Till vänster 6 över krön. Förbi lada. 200. Höger 5 minus 100. Vänster 5 60. Höger 4 plus 80. Vänster 2 plus sten inne. Sten inne. 120. Höger 3 minus över krön. Vänster 3 minus. 100. Öppen höger 1. 50. Vänster 1. Hinder inne. 180. Krön 200. Höger 5 minus över krön. 80. Krön 180. Mål. Ja, ge fullt där.